Hej mina vänner. Eller egentligen idag Åsa-Lena. Jag vill nämligen göra en video bara till Åsa-Lena. Men jag vill naturligtvis ändå hålla spänningen lite öppet här. Det är i goda alta sjätte flottillemanér, är det 12 dagar till presentationen. Nu är det 11 dagar kvar. Yes, naja, det var den delen. Det är fusk egentligen. Den andra är borta fortfarande. Men det är inte fusk, det är nu våran som vi har. Hej Åsa-Lena. Inte så lätt. Och egentligen vet jag inte så riktigt varför jag gör detta. Jag har i alla fall behov av detta. Och det vinglar ju så. Och vi tar den där mössan. Jag har ju tänkt länge om den där mössan. Och jag visste inte så riktigt om vi har köpt den i Ryssland eller i Finland. Jag tror det var i Finland eller i Ryssland. Naja, skitsamma, du har i alla fall köpt den. Och den blir nu symbolen på något sätt antagligen för hela skiten på något sätt. Wow, bara tack så mycket för den. Jag tänker på den där Rysslandresan som vi gjorde. Ja, vilken resa. Ja, vi var 8 år ihop på något sätt. 8 år, det var mina absolut bästa 8 år som jag har haft. Wow. Jag har i princip, antagligen i motsats till dig, i princip bara bra minnen. Kuba, Island och alla våra fina Östersjöresor runt Östersjön. Bins, oh my god. Mitt på stranden där. Ja. Det var skönt. Bara bra minnen. Och jag vet att man kan, alltså, du är ju den undervollsta kvinnan som jag kan tänka mig. Det är egentligen lite irrationellt naturligtvis. Men du är huvudorsaken varför jag står här idag. Med detta vad jag gör. Det är nog bara några dagar kvar till 8 april. Och du är egentligen den enda som visste allting från början. Du har ju gjort allting med och jag har skrivit dig i många, vad vet jag hur många brev det var. Du sa det till mig från och med ett brev, vad vet jag, 134 eller så, skulle jag sluta skriva brev. Sen hade vi den där mötet, kaffemötet, där jag hade gjort svarta Johannesbeer, oj mein Gott, Konfitüre. Och kaffegrädde med THC-olja i. För att du dricker kaffe, du skulle prova. Vad vet jag, du har kastat kanske på det. Saker, kanske du har. Vad vet jag, hur du lever och hur du bor. Jag tänker mycket på dig. Och våran fina tid. Och behovet av att, alltså, inte säga förlåt eller så, utan att jag har tänkt mycket. Jag har gjort många saker omöjligt på något sätt. Jag söker bara skulden hos mig. Om det finns någonting skuld. Jag tror inte det faktiskt. Jag tror det skulle ha
hadde vært dette konstig om det hadde blivet annorlunda. Men nu er vi her. Oh my god, ja. Nu er vi her. Eller jag är här, Åsa-Lena. Och vad var i när såg vi i september, va? Jag hade allting förberett och vad vet jag. Men jag förstår det. Ja. Man har tittat på den där, just eftersom det blev intressant med dess sjätte flottille. Där vi var. Den där, när vi bodde där i Altenkirchen. Och gjorde våra grejer. Den där fina bilden med den där Mercedes. Den hade du antagligen. Den var jag på min mobil på något sätt. Ja, det var en märkvärdig resa, eller hur? Det var en mycket, mycket märkvärdig resa. Eller när jag kom, jag vet, Steppi kom för 2 år sedan till, alltså 1 april, som aprilskämt, dök jag upp med Steppi hos dig. Det finns några jättefina bilder. Du rullade på gräsmattan med honom. Och sen gjorde vi den där resan med Steppi. Vilken grej, eller hur? Med en hund och bilen. Det var en jätteviktig resa. Däremellan. Rims och Anklam, om man så vill. Där förresten ligger den största sockerfabriken i Europa. Men det har inget direkt att göra med saken. Kanske bara en hänvisning att jorden där måste vara ganska så bra för att man har socker. Den vinns ju av sådana kolruben på tyska. Och de växer ju bara i näringsrikt. Nej, näringsrikt jord. Jag vet nu mycket om jord och näringsrikedom och mineraler och så vidare. Okej, Åsa-Lena, ursäkta att jag säger detta till dig. Åsa-Lena, det är... Jag vill egentligen verkligen uttrycka en gång till min tacksamhet till dig. Och jag hoppas att vi syns. Eller någon, att vi syns med kaffe eller inte med kaffe. Och jag vet att jag på något sätt mår bra av din fysisk närhet. Och ja. Du känner mig ju bäst, tror jag, av alla. Jag tror att du känner mig bäst av alla. Naja, blir lite sentimental. Trots att jag, jag menar, världen går ju inte under, va? Men varför ska jag inte sträva efter att träffa den kvinnan som har gett mig mycket och som jag mår bra av? Det heter ju inte på något sätt att jag är en idiot. Så kan man kanske uttrycka det. Detta, den där bokstaben O, som egentligen inte, alltså med den A, med den där kringel runt, den finns ju egentligen inte på tyska nu. Och undrar jag om jag fortfarande pratar till Åsa-Lena. Men den finns inte. Det finns nu 3 Ås, det är Åkerblom och så finns det 2 Åsas. Det är intressant, eller hur? Och en kan vi vara där på 8 april.
Den andra Åsa, den känner jag inte. Absolut, med någonting. Det får bara vara en jätteotrolig fint känsla. Och jag har dåligt samvete med allting och vad vet jag, alla saker va. Men att jag ser ut jag va, alltså mina ögoninflammation. Jag tror att jag har en ögoninflammation faktiskt. Naja, Åsa-Lena. Vet du vad jag tänker mest på? När jag tänker på dig, ursäkta lite, eller kanske lite privat. Skitsamma, det är ju jag i princip. Hon hade en jättefin badkar, va? Som jag badade i ibland. By the way, då kommer jag på någonting annat. Jag frågade henne i slutskedet av vår relation om hon skulle ha någonting emot att jag kommer 2 gånger per vecka och duscha hos henne. Så mer som geck, om man så vill. Men ändå så allvarligt. Ni får gissa vad hon har svarat på den där frågan. Nej, Åsa-Lena, ursäkta, jag avbröt kanske lite. Du vet ju själva vad du har svarat på den. Jag vet att du var ganska så förskräckt i alla fall. Ja. Hon har i alla fall en bra badkar. Och där satt jag i ibland och hon tvättade mig. Okej, så mer eller mindre, så lite tvättare-mässigt sådär. Med rödvin och med lite ambiance med levande ljus och så. Åsa-Lena, det var de lyckligaste stunderna i mitt liv, kan jag säga. Det var jätteskönt. Oftast var det efter någon slags fisketävling eller så, som man var totalt helt slut. Okej, Åsa-Lena, jag hoppas att jag tror att du känner mig och jag vet att du hatar mig för att jag älskar dig. Att jag är så fräck. Du är den underbaraste kvinnan som jag känner. Tänk på detta. Det måste jag inte säga till dig. Tänk på detta, så what? Så menar jag inte egentligen. Jag ser bara Hitlerbunker, mein Gott, ja. Okej, ja, det var till Åsa-Lena. Okej. Imorgon är ju försäljningstur nummer 3 och då gör jag imorgon en lägevideo. Och sen måste jag titta med mina ögon. Det börjar bli... Naja. Ändå hindrar mig det inte. Och sen hälsningar till 6:e flottiljen. Reise, reise. Eller hur? Bara reise, reise.